Hej, jag heter Mikael Wallgren. Jag är vice ordförande i stadsdelsnämnden Norra Hisingen i Göteborg. Jag företräder Vänsterpartiet. Idag har vi i Vänsterpartiet tillsammans med MP lagt ett förslag om att vår stadsdel ska fortsätta ta hand om alla de ungdomar som orättfärdigt fått sin ålder uppskriven av Migrationsverket. Vi tycker att vi måste stå upp för människovärdet mot detta rättsosäkra sätt. Precis som alla barn som lever hemma med sina föräldrar har rätt att bo hemma tills de går ut gymnasiet, precis på samma sätt borde de ensamkommande ha rätt till ett tryggt boende. Folks trygghet och framtid får inte äventyras av ett godtyckligt hittepå som regeringen har sanktionerat. Redan den 28 mars ska det här avgöras. Kontakta din representant i nämnden. Berätta vad du tycker. Kontaktuppgifterna finns här nedanför i beskrivningen. Tack!